Wow. Kom och vara så vacker. Ja, det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Kan man vara så fint? Samma. Avslutningsvis så vill jag tacka er för att jag får vara med här idag. Jag vill tacka för att jag fick er in bäst med. Och så vill jag önska er en stor lycka till och grattis. Så vi skålar för det. Ja. Ja. Svurit att aldrig ge upp det du drömt om som framtid. Har du också stått på ditt jobb så jag känt dig värd mer än så. Har du också stressat ihjäl dig för en lön som knappt ger dig skällning. Jag har också tappat ibland och snabbt försökt komma ikapp. Jag har också sett när det faller och försökt bygga nytt ifrån marken. Jag har också varit nära mig själv så jag vet det precis hur det känns. Men jag lovar att allt kommer vända om vi lovar att tro på oss själva. Jag har sett hur den där skiten alltid tar på dig. Jag kommer kriga för din skull.
skulle finnas här för dig. När du stupar nästa gång så vill jag bära dig. Låt mig vara din soldat. Hey! Jag har sett hur den där skiten alltid tar på dig. Jag kommer kriga för din skull. Sofie och Kristoffer, det är så fantastiskt att få vara med er här idag när ni blir man och fru. Verkligen jätteroligt. Jag och Sofie har känt varandra sedan årskurs 1 på Bjärveskolan i Smedby. Sofie var den snyggaste tjejen i skolan. Hon hade alltid leans från JC som alla var jätteavundsjuka på. Sen är det mot Sofie. Första gången vi träffade Sofie, så var inte att glömma. Vi skulle åka till Halmstad. Vi hade aldrig träffats förut. Vi skulle sitta med två främmande människor i 35 mil till Halmstad. Vi skulle kolla på Sverige U21 mot Turkiet, tror jag det var, 2014. Alla kanske inte vet är att jag och Sofie lärde känna varandra före jag blev en med här på FF. Vi gick på kunskapsskolan tillsammans från 6 till 9. Vi hade samma umgängeskrets och pluggade ofta upp. Eller, såklart pluggade. Jag var den. Räkna med mig och jag vet att du alltid finns vid min sida. Det är fantastiskt att få se dig bli mamma nu och den bästa mamman till Amy. Och att få vara med nu när du gifter dig är så häftigt. Verkligen. Kristoffer och du är verkligen ett fantastiskt team. Jag känner att ni klarar vad som helst tillsammans.